Hej och välkomna tillbaka till Djuren på Hovsätter. Idag ska jag visa vilken utrustning jag använder när jag slaktar killing och get. Det är tillåtet att slakta getter för husbehov. Det kräver ingen formell utbildning, men det finns djurskyddsbestämmelser som ska följas. Djur ska till exempel vara bedövade, alltså medvetslösa, vid avlivning. På getter är bland annat kulvapen och bultpistol tillåtna bedövningsmetoder. Observera att kulvapen är licenspliktigt även vid användande för bedövning. Bultpistol kräver ingen licens, men den och kraften i ammunitionen ska vara anpassat efter det aktuella djurslaget. Det här är en bultpistol av märket Blitz och den drivs av en krutladdning. Se till att hålla din bultpistol i gott skick så att du kan lita på dess funktion. En video med vård av bultpistol kommer att läggas upp här på kanalen. De gröna patronerna används till getter och killingar. Burkens lock är grönt. Även patronen är färgad grön för att du ska vara säker på vad du laddar din bultpistol med. Bultpistolen laddas genom att framstycket skruvas av. Patronen placeras. Och framstycket skruvas tillbaka. Kontrollera att ringfjärdens öppning är placerad på motstående sida av tryckaren. Dra ut slagbultsmuttern tills det hörs ett klick och avtryckaren stannar i spänt läge. Nu är bultpistolen färdig att avfyras genom tryck på den röda spaken. Avlivning av djuret sker med stick i halsen där båda halspulsådrarna ska öppnas. Detta kallas avblodning och ska ske omedelbart efter att djuret konstaterats bedövat. Kosta på dig en kniv med bra stål som du kan skärpa inför varje slakt. När du står med en nybedövad killing med kraftiga muskelryckningar så lovar jag att du inte kommer att ångra ett par hundringar du spenderade på en riktigt vass kniv. Till flåning och uttagning kan du behöva flera knivar med olika långa blad. Prova dig fram till en uppsättning knivar som du trivs med. En buköppnare rekommenderar jag att du skaffar så att du kan öppna buken vid flåning och uttagning utan att sticka hål på några inälvor. Slaktkrokar köper du för ett par tior och du kan inte hitta enklare redskap för att hänga djuret när du ska flå och ta ur. Hur de används visas i avsnittet om flåning och uttagning. Som vanligt finns det en uppsjö av verktyg på marknaden, men du kommer långt med få verktyg av bra kvalitet. Tack för att du har tittat på det här klippet. Missa inte nästa video där jag visar hur de här verktygen används när vi ska slakta killing. Glöm inte att gilla och prenumerera.